svart bakgrund. Det här är en tavla som jag och Adam har målat, och det är blommor som är tagna från Fredsparken, och hur ska jag säga, det är en gul och en blå. Jag kan inte riktigt säga vad det är för slags blommor egentligen, men det är båda med parcellkrisar på svart bakgrund, som man säger.